Upptäck en underjordisk äventyrsresa som aldrig förr med Alex's Caves. Magnetiska grottor, uråldriga grottor, giftiga grottor. För att avslöja dessa gömda underverk, leta upp en underjordisk stuga i övervärlden där barrels innehåller grotttabletter och den oumbärliga grottkompendiet. Bered dig på en fängslande upplevelse då modden skryter med fantastisk grafik. Missa inte den här underjordiska resan. Avslöja mysterierna under ytan. Ditt äventyr väntar. Och äventyr det kommer bli indeed. Sist vi höll på här så åkte jag båt här och upptäckte att det var ett stort jäkla hål. Och här nere har vi faktiskt någon typ av superduper grotta. Och jag tror att det här är Alex's Caves. Och det jag funderar på det är här om vi kan dyka ner här utan någon typ av dyka direkt. För det finns faktiskt, jag tror det heter scuba, nej. Här, vi har liksom en diving helmet. Jag vet inte hur man gör, men jag tror att det är föremål som man hämtar någonstans i någon loot. Det finns ju faktiskt, om ni ser magmablock där. Man kan stå på dem. Undrar att vi hittar den här scuba-gearen då. Vi kanske borde hitta en annan grotta först, komma på. Jag kom också på hur jag ska kunna lösa den här hemligheten som finns i Splunkery Table. Jag behöver de här tabletterna igen, tabletserna. Måste jag ner i grottorna och hitta nya sådana. Men jag klurade ut, tror jag, hur jag skulle kunna lösa pusslet. Och om jag nu hittar fler sådana så ska vi kunna visa. Men behöver jag mer mat? Jag vet inte. Vi har lite humrar här, såg jag. Det kanske är gott. Mördar humrar. Åh nej, åh nej, åh nej. Lobster, är det hummer? Jag vet inte, men jag ska steka upp dem i alla fall. Mumsigt. Okej, vart hittar vi grotta då? Ska vi bara hoppa ner någonstans? Vart var det jag sist? Det vet jag inte. Många frågor till mig själv. Det känns som att vi kan hitta vi kan gå ner var som helst egentligen. Vi kan sticka bort hit till exempel. Typ deepart, 450 block. Det blir skitbra. Okej, vi drar ner dit. Nu ska vi hitta grottor. Vi ska hitta en till sån här byggnad som har Spelunkery Table på sig. Och så ska vi hitta de här tabletsarna. Sen kommer vi att gå vidare med att hitta en grotta. Vi kommer nämligen få såna här cave maps. Och det blir skitbra, för kan vi lägga papper runt och så får vi en karta till en av grottorna. Här var det jag var nere förut, tror jag. Och då hade jag ju turen att hitta det direkt nedanför där. Men vi skiter det där, vi gittar vidare mot den andra. Förhoppningsvis stora grottan. Och här var den. Mamma mia, aj! Hej du creepern. Ja just det, är du rädd för mina kattskor? Ja just det där, ja. Fy fan vad bra. Okej, vi ska ner ganska djupt, tror jag. Snälla, låt det vara någonting här nere. Snälla, låt det vara en stor grotta eller någonting bara. Nej, det var det inte. Klättra vidare här då. Har jag någon night vision på mig någon slag? Eller vad är det som... Ja, det hade jag. Vet ni vad? Det var från när jag tog tumnaglar sist. Så hade jag night vision här, inte bra. Effekt. Clear. Ufo. Så. Okej, så det kändes lite väl fuskigt. Så när jag tog tumnaglar, då ville jag se en... Oh my god, kom igen. Det här var inte meningen. Är det rätt? Nej, det här är... Jo, men det här är en sån här mimic-ställe, va? Utan mimic. Men vi kan... Nej, vi kan inte hitta ett skit här. Här, kanske. Lite mer öppnat här i alla fall. Här ska... Oh! Yes! Här ska det inte brinnas någonting. Och särskilt inte när det är TNT här. God damn! Nu blir det brådis. Ta bort all TNT när det sprängs. Släcker här också. Oh, jävlar! Det gör så ont i huvudet. Okej, vi tar grejerna här innan det brinner upp. Jag tar med mig den där och sen ska vi hitta barrel. Snå barrel. Där. Yes, cave tablets. 3 stycken bara. Okej, det kan duga. Med pappret också. Och sen sticker vi upp. Skulle vilja hitta fler såna här nu. Men det här, det duger än så länge. Nu ska vi testa som jag tänkt mig att det ska funka då. Vi ska lägga in en tablet där och sen ett papper. Det vi ska göra är att vi ska klicka på ett ord. Och vi ska hitta ordet dinosaur här. Det är så man kommer lösa det. Vi ska göra det 3 gånger. Vi ska hitta dinosaur. Så hittar jag ett ord här. Kan klicka på något random typ där. Då kan jag använda mig av det här mikroskopet eller vad det är för någonting. För att kunna se att, aha, den första bokstaven är ett A. Då kan jag leta efter ord här som har den här böjen på sig. Som ni ser, den här böjen som ett A. Även, nej, det är D. Nej, A. A är det, ja, precis. A. Finns det något D med i ordet här ens? Fast står det archai. Archaik. Arch, va? Men jag kan också leta efter de här prickarna. Till exempel den här. Så jag vet att ordet slutar på R. Det vill säga att då måste det här vara dinosaur. Nej. Det var det här då. Ancestor. Inget D där heller. Kan vara det här. Det var inte den heller. Spear. Vallumraptor. Vallumraptor. Det här är en dinosauriegrotta. Jag har ett attempt kvar. Jag har fortfarande inte fått något D. Är det något I då? Det har jag. I har jag. Archaic. Det är alltså de 2 prickarna. Kan vara den här. Nej, det här var den. Ah, no. Sen ska det vara 2 S på slutet. Vilket är att det är 2 likadana tecken på slutet. Typ den här.
God damn, jag är så smart! Big brain! Big brain mode! Relicerius. Det här blir skitsvårt, tror jag. S har vi där, ja. Då ska du sluta på det här som ser ut som en blixt. Det gör att det här ordet här skulle kunna vara det. Wow! Äntligen! Jag har kämpat så hårt med det här och äntligen har jag klurat ut hur det funkar. Cave Codex. Nu drar jag hem. Nu drar vi upp igen. Men sådär, då innebär det ju faktiskt här att vi har en Cave Codex. Och den här kan vi lägga papper runt. Jag har mer papper för jag hade bara 6 stycken. Ska alltid vara något. Vänta, har det. Jo, men här är papper. Bra. Och sen tar vi den här Cave Codexen. Primordial Caves. Ska jag träffa dinosaurier nu alltså? Är det så? Oh my god, cave biomap. The journey begins. Craft a cave biomap and set out on a journey. Det betyder att jag har 2 grottor att utforska. Jag vet inte hur jag ska komma ner i undervattensgrottan, men klicka på den här nu så kommer den göra vad då? Då kommer den söka efter någonting runt här, ja. Där. Primordial Caves. Och då har jag också en pil som pekar dit jag ska. Det kan vara hur långt som helst, men resan dit är ju halva nöjet, eller hur? Okej, det kommer gå bra. Jag vet inte om jag behöver ta med mig någonting mer än hälsosam livsstil. Men vi kutar väl lite då. Så det är direkt hitåt. Det kan vara som sagt hur långt som helst. Där hittar vi en sån här waystone. Mycket bra, mycket bra. Har jag någon waystone sen tidigare? Nej, det var det min första eller? Coolt. Jag märker att när jag går i sidled så här så ska jag fan stänga av det här alla bobbing. You bobbing off så man kan se någonting. Men när jag rör mig i sidled då ser man att jag rör mig i alla fall på kartan. Så jag kanske inte är så jättelångt borta. Kan vi se någonting redan nu på kartan? Nej, det kan vi inte. Inte så här långt. Jag ser något väldigt så jag tror att jag blir så exalterad. De här blocken känner jag inte igen. Och jag tyckte jag såg... Ja, precis. Titta på kartan. Nu är jag ju faktiskt i en... I cirkeln. Är det någonting här framme? Jag har hittat dinosauriegrottan. Jag hittade... Oh! Primordial Cave. Wow. Kolla in den här turen jag har tagit. Oj, just. Nu ser jag vad det här var format som. Det var inte alls meningen. Okej, så det här känns farligt. Jag ska nog göra så här. Att jag gör en... Ska vi göra en säng? Och bara sätta en spån någonstans sen. Det kan vara riktigt jävla farligt. Uff, okej. God damn, jag måste ju steka det här också. Har jag något kol med mig? Ja, det har jag ju. Ja, vi har 2 stycken sådana. Och så trycker vi på en massa kött på de här. Jag vill bara titta på den här. Det här är cykad. Är det här någonting man kan äta, eller? Cykad. Man kan göra en primitive club. Ah. Av heavy bone. Som man får av en... ni ser ju fågeln här. Eller en wow. Okej, jag ska alltså ner i dinosauriegrottan. Det här är ganska coolt faktiskt. Jag vill nog uppgradera min backpack innan jag drar. Så att den blir starkare. Starkare betyder alltså större i mitt huvud. Maten ska bli klar. Där är jag precis. Ja, men då är jag nog redo att dra. Vi ser om vi kommer in någonstans här. Kanske var helt... Ja, men här va? Eller? Nej. Kan vi gräva ner oss här kanske? Oh, vilka härliga ljud. Wow, det är som... Ja, precis. Mud. Packed mud. Det är ju för vanliga. Minecraft mud. Det var ju jättehärliga ljud. Då. Jag gick istället runt berget här. Tänkte att det skulle lösa sig. För det fanns ingenstans att gå där nere. Jag ska bara sova här. Jag såg någonting som lös här inne. Som såg jävligt intressant ut. Kolla. Det är liksom... Det lyser skitcoolt härifrån. Jag är så excited. Det här måste vi kolla. Det här ser ju asfarligt ut. Är det någon dino här eller? Man vill ju ha det som lyser. Det känns som att det här är någonting man verkligen vill ha. Skutta upp den här. Vad kan det vara för någonting? Vilka coola träd. Det har liksom pinnar som sticker ut. Jag är inte van med att se i spelet. Det här... Oh! Flytrap! Jag gick rakt in i den. Den skadade mig inte va? Nej. Kan man slänga in grejerna? Hä? Oh, den kanske äter flugor. För det, i Alex's mobs så finns det flugor faktiskt. Nu ska vi se. Det här är Amber. Ambersol. Ett nytt lysblock bara, eller? Kan man göra med Amber då? Kan jag göra Amber Monolith? Med en Amber Kryos. Ja, vi tar med oss den här då. Det är väl lika bra. Ta med. Oh, det fick jag ju sån. Amber Curiosity. Då fick man Amber Monolith. Vad fan ska jag med den till? Står det i boken kanske? Oh, kanske öppnat upp något nytt i boken här kommer på. Five are known to exist. Jag har ingen info om något av det här. Okej, hur fan får jag mer info i boken då? To uncover more about
These caves seek out the underground cabin. Här kanske såg jättesus ut här. Ja, oh, okej. Okay. Sen tog det stopp igen va? Förutom vad det här för någonting. Fern thatch. Tack. Det är bara kompostmaterial. Oh, men det fortsatte här va? Det här ser ju asfarligt ut. Men jag vill ner här. Undrar hur vi kan hitta här nere. Jag tror att ju längre ner man kommer desto svårare kommer det bli. Men det är också chans att hitta loot här antar jag. Okej. Okay. Kolla. Nej! Jag känner mig som de i Jurassic Park. När de ser dinosaurierna första gången. Exakt så känner jag mig. Det här är ju otroligt vackert. Tur nu att jag har installerat en mod som heter Freecam, vilket jag kan trycka på F4. Sen kan jag flyga omkring så här och titta. Oh! Den där. Den vill nog spöa på mig, tror jag. Men kolla, här uppe står jag. Jag kan titta runt här. Allt inom min render distance kan jag flyga runt till. Ja, det här är till för att egentligen typ göra tumnaglar med, men kolla in det här. Det här är ju ashäftigt. Här nere har vi en liten dinosaurie som skakar av sig luft antagligen. Och det är en jättecool animation! Älskar den här modden så jäkla mycket. Kolla här. Triceratops. Men jag tror att alla de här varelserna är nog asfarliga. Var hittar jag bästa looten? Och hur kommer jag ner här? Jag måste ju använda mig av vatten för att kunna komma ner här ens. Det enda jag behöver göra egentligen. Jag kan sätta ut vatten här och så har jag ett ställe att komma upp på igen. Så gör vi. Skuttar vi ner här och hoppas på att jag inte dör. Jag har järnrustning nu så att jag borde klara mig. Här nere har vi två varelser som jag inte vet hur farliga de är. De ser jättefarliga ut och de verkar vara ute efter mitt blod. För de targetar mig liksom. Oh mamma mia. Life finds a way. Oh tack. Oh! Nej, nu var det äckliga ljud här som jag inte vill ha med att göra. Oh jävlar. Jag skuttar upp lite. Jag skulle haft en pilbåge. De tog inte så jättemycket skada dock. De kanske inte är så jävla farliga. Famous last words. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken vill äta upp mig. Oh, de kommer ju för fan upp. De klättrar ju också upp här. Oh, wow, wow, wow. Om jag kommer ner dit då kan jag liksom, jag hoppar upp på en pelare då och inte bli mördad kanske. Åh, oh, jävlar, de hoppar ju ashögt. De är ju skitfarliga de här. Subteradondonägg. Det där ser farligt ut. Kan jag ta den? Oh, det gick sönder. Det var inte meningen. Jag tror att de här är svinare på mig nu. Att jag hade sönder. Kan de liksom bara, kan de komma hit så jag kan spö på dem kanske? Okej, okay, jag tror jag måste vara modig. Men jag vill nog sätta spån här någonstans först. Jag tänker om jag gör så här. Jag sätter spån här. Så. Sover och sätter spån. Och nu har jag en chans att klara mig. Om jag nu skulle dö så spånar jag i alla fall här. Och jag tror att jag har corpse-modden inlagd så jag kan överleva. Vi hoppar ner här och försöker igen. Det är någon annan typ. Spånar du i vatten eller? Det är typ en trilobit-mob. Uff, de här ljuden alltså. Jag tror allt här nere vill döda mig faktiskt. Åh, oh, oh, de attackerar. Är det en annan dinosaurie där borta? Du var inte farlig i alla fall, men du är ju det. Du är ju livsfarlig. Vallumraptor. Och ni jobbar säkert i grupp, era as. Kom då, Vallumraptor. Yes, hoppa på mig. Oof. Oh. Nice. Okej, okay, nu är ni... Wow, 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 wow. Vad många ni är. Herregud. Ni är så många. Och ni är ju så jäkla dumma i huvudet. Kan ni snälla hoppa på den andra istället? Åh, de hoppar ju över mig. Det här är ju så jävla stressande. Tur att jag satte spån där uppe, för nu dog jag. Geronimo! Okej, let's go. Rond 2. När jag attackerar den där så länge, då kan jag ju faktiskt fly. Och den där verkar inte farlig. Den där verkar snäll. Grottoceratops. Jag har ingen aning vad jag letar efter. Och det står ingenting i boken. Tänk att det borde dykt upp lite grejer här, men... Oh, wow, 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 wow! Hör du? Oh.
Här har vi järn. Inte där ute efter. Jag vill ha loot. Så coolt. Så det glänser överallt också. Kolla hela taket, det fyllt de här glänsande grejerna. Så fascinerat. Vad är det här? Här hittar jag någonting. Okej, okay. Cave painting. Ah, det finns grottmänniskor här. Kan jag ta med den här? Nej. Undrar om det finns någonting här under då. Kan vi bara få reda på om vi hugger sönder. Ingenting i det här huset i alla fall. Men vi har benblock. Det är väl alltid mysigt att ta med hem, va? Vi hade önskat typ en kista med lite loot. Typ en scuba gear. Eller någonting coolt i alla fall. De här vill jag ju flyga på. De är så jävla tuffa. Oh. Oh, wow. Det är en sån där som jag såg tidigare som man skulle få någon loot av. Vad heter du? Relicerius. Wow, du är jättelång. Vänlig. Det verkar bara finnas en typ av hostile dinosaurie här. I och för sig, de där små krabborna, de var ju också lite farliga. Men som sagt, allt här är för att döda mig. Kommer jag hitta mer loot i de här grottorna? Kommer jag överleva allt det här? Finns det någon superduper loot? Senaste avsnitt kommer inom en snar framtid.